Små ljud som man i vardagen inte tänker på. Allting i livet handlar ju om kommunikation. Där verbal kommunikation är utgör den största delen. Det är som att jag levt tre liv. Jag har haft ett liv under min barndom och ungdom. Och sen när jag fick min sjukdom och hörselnedsättning så var det som att jag hade mitt andra liv. Och sen när jag fick mitt cochleaimplantat så är det som att jag levt ett tredje liv. Jag tyckte om att cykla under min barndom. Jag cyklade jättemycket. Men sen när jag drabbades av den här sjukdomen, då kunde jag inte ens gå. Och det var först vid 19 års ålder fick jag en ischelattack som slog ut min balans. Inom loppet av 2 veckor blev jag nästan till döv. Jag skulle aldrig klara det här om jag inte hade fått stöd från framförallt min mamma. Jag minns aktiveringen och jag gapskrattade när audionomen pratade första orden. Samtidigt som det var väldigt känslomässigt, för då kunde jag höra på det örat som jag inte hade hört någonting på under 8 års tid. Min nuvarande fästmö som jag var tillsammans med i snart 10 år kände inte jag när jag var normalhörande. Så när jag då fick se och kunde höra bra musik, då kunde jag höra hennes röst för första gången lite mer som den var. Det var när jag fick mitt cochleaimplantat, alltså som jag hört bäst sen jag fick min hörselnedsättning. Det kommer aldrig bli samma och det är fortfarande långt ifrån. Men det är mycket närmare det än när jag bara hade hörapparat.